Ska vi se här. Här hänger lite repstump. Ja, Träsk och Storö. Jag är tillbaka på här nu och det är väl inte mycket mer att säga än om att det här vädret har ju varit helt otroligt. Det är nästan som man börjar tänka klimatförändring. Borta 30 grader lä och sådär. Och Träskö har ju, Storö har ju en hel del fina vikar och den här bastun som jag står nedanför nu. Men jag ska faktiskt göra en förflyttning till Finnhamn nu en natt, för att det är lite det där med att ibland vill man kunna gå en promenad, en rejäl runda liksom på en ö, och det är svårt här, det finns ju lite stigar i och för sig, men det är inte någon lång omsträckning liksom sådär, så att. Men annars är det ju väldigt fint här, det är ju en vedeldad bastu. Och nu står det faktiskt i och för sig på dörren här, ser jag, avstängd. Ah, okej. Okay. Avstängd tills vidare på grund av skärpt eldningsförbud. Så är det med det helt enkelt, den är låst. Då kan man säga så här att det man då har att välja på, antar jag, det är ju de eldrivna bastuarna. Och det finns det en del av också. Bland annat på Ostholmen, sydost om Möja. Där finns en eleldad eller eldriven bastu som man kan använda istället. Skulle jag tro. Det vore ju konstigt annars. Men den här och en hel del andra är alltså stängda. Detta är då slutet på juni. 28 juni 2023. Det står här att Träsk och Storö fick fast befolkning första halvan av 1800-talet fram till 1960, då den sista bofasta Hilma Sjögren dog. Och familjens där och marker såldes till sommarnöjen. Men ja, så det finns en historia här liksom. Och det är flera dass och ganska mycket olika vikar och sådär, så man kan ju ofta få lä för vinden var det än blåser ifrån, så att säga. Det finns även en naturstig där man väl kan gå i Vilmas fotspår då, antar jag. Och här bakom bastun på Stora Träsket så finns ett ödetorp som står där. Man ser en brunn, ett uthus, och det är ju Skärgårdsstiftelsen som driver det här alltihopa. Så förmodligen så kan man ju kanske hyra det här om man skulle vilja. Ödetorp är väl fel ord egentligen då, men det är klart, det skulle behöva lite färg på dörren här. Så att det är inte så att det inte går att gå runt alls på Träsk och Storö. Det gör det. Det finns stigar och naturstig och det där. Men det är klart, det finns ingen, jag menar, det finns ingen affär. Och det måste man ju inte ha. Men nu har jag faktiskt tänkt att köpa en glass och lite sånt där. Så. Som sagt, därför så ska jag pyssa över till Finnhamn. Och där finns ju krog och affär och sådär. Så att få lite civilisation. Bara en natt blir det, men ändå. Man kan liksom vara ute kanske 3 nätter på såna här öar, 4 kanske. Och sen börjar man känna, nu skulle jag nog vilja se lite folk. Kanske gå och ta en öl någonstans liksom. Och då är det skönt att kunna pyssa in till de här vattenhålen. Vi har ju Finnhamn, Möja, vi har ju förstås Utö, Sandhamn ska vi bara inte nämna. Sen har det tillkommit en del mellanskärgården vi nämnde. Det finns ju affär och en krog och sådär på lite olika ställen. Landsort om man är där nere förstås. Ja, sen ska man väl nämna Arholma i norr då, om man ändå håller på. Jag är på väg då till Finnhamn, och det här är det som en fjärd söder om där. Vi kör 6 krok, och där är det bojtilläggning om man vill ligga vid bryggan. Man måste inte ligga vid bryggan, man kan ligga vid någon av klipporna där också, men det är alltid en bra träning det där att lägga till med boj när man är ensam.
Så jag ska se om det går. Det kan bli spännande. Nu är det dags för ett dopp igen. Jag är osäker på om jag har gjort någon video om finnarna, jag tror inte det, så att det är lite kul då. Och då kan man ju berätta att finnan är ju själva hamnen, eller så att säga själva bryggan, men ön heter Stora Jolpan. Och så finns det Idholmen där borta, som där det finns en bondgård, och de här sitter ju ihop då, men så går en grusväg. Och man kan då ligga här i en stor vik eller en flad som heter Paradisviken, eller Paradisfladen och sånt där kallas den i folkmun. Där ligger man ganska skyddad för alla väder, och de har ju då byggt ut brygganläggningen där, så att du får rum en hel del båtar på bryggplats, men så kan man ligga runt om på skären där. Och det är då en ö där det finns vandrarhem, stugor man kan hyra, krog, affär, och den trafikeras förstås av Vaxholmsbolaget och sådana där, så att det är lätt att ta sig hit. Utegym, och nu är jag faktiskt på väg för att köpa en glass och lite annat i affären där. Och det är väl en promenad från där man lägger till på kanske 7, 8, 9 minuter, 10 kanske. Här finns ju förstås också bastu, och den här är faktiskt ganska nybyggd tror jag. Som jag passerar här precis nu, så att jag tror att den är även eldriven. Det vet jag inte, för det var låst, men skulle tro det, och då är jag säker på att den är eldriven, och då innebär det att de här vedeldade bastuerna som är stängda, de är ju off limits en sommar som den här, och eldningsförbuden här däremot lär ju förmodligen vara öppen. Det vet jag inte helt säkert, men det borde ju vara så. Och vad man kan säga som tips är att jag har varit här flera gånger i slutet på september eller mitten på oktober, då det verkligen är off-season, men restaurangen är öppen, och det är som alltid väldigt kul att komma till ett ställe när det inte är högsäsong. Hallå! Jag tar en kass nu då. Finnan är ju en allaktivitetshamn, man kan hyra kajak, det finns bastu, det finns liksom aktiviteter på ett annat sätt som man ju inte hittar på andra delen av skärgården, eller ja, inte ute på öarna, mindre öar, och det gör ju liksom att den här är bra att varva med. Man har varit ute kanske tre dygn på mindre öar, sen så kommer man hit och träffar lite folk och sådär. Och ja, det är det syfte som den fyller, tycker jag. Jag är kanske inte heller någon jättefan av finnan på midsommar. Jag har varit här ett par gånger, men det är så otroligt trångt och man får knappt ner fändra mellan båtarna sådär. Så att jag tycker att det är bättre nu faktiskt, veckan efter. Det finns även en mindre gästhamn närmare, vad ska man säga, ombåtsbryggan och restaurangen till. Jag har aldrig legat där. Den är inte så bra, men då vet om att den finns i alla fall, om vinden är helt fel och knas och sånt där. Nu ska vi se. Faktum är att det var lite åskmuller här nyss. En bit norrut, så det var inte precis över Finnhamn. Men det är klart, det kanske blir någon sorts värmeskväder med den här hettan här.
finns ju den här Idholmens gård också, där man kan köpa lite grönsaker och sånt där som man kanske behöver när man är ute med båten. Och då går man ju norrut från den stora gästhamnen. Och ja, det är kul att gynna det liksom. Så att nu ska vi se, nu kommer någon här. Fyrhjuling. Ja, idag är det ju varmt alltså. I solen är det ju, måste vara 30 grader och nu är det 4:10 klockan och det är fortfarande varmt. Så jag ska gå en liten promis här för att få lite skugga i skogen. Och då kan man ju för fördel gå bort här på norrut den här grusvägen och då kommer man till den här gården, Idholmens gård. Det här är väl kanske skärgårdens mest idylliska affär. Se vad de har här. Här har vi då rabarbermarmelad med vanilj. Det kan ju inte vara dåligt. Och ja, 85 spänn. Just. Det är klart. Nu är en sån här dag med kanonväder, då är man ju glad att man har båten för att sitta i de här stugan uppe i skogen. Jag vet inte, det kanske i och för sig är lite skugga där, men det är ju ändå en bit till vattnet och sådär. Så att, ja, det får man fundera på. Och nu i slutet på juni så är det ju inte fullt i hamnen, men det är ganska mycket folk, men det är inte att gå in några till. Och det här är då veckan efter midsommar, så att jag antar att många faktiskt undviker midsommar.